V75 lördag, Skellefteå, 2 oktober 2021, trippeljackpot. Niklas Lindstedt heter jag och det här görs i samarbete med travstugan.se och Direktenryd Linköping. På atg.se/direktenryd hittar ni mig och mina duktiga kollegor som är spel till alla de stora streckspelen såsom V75. Jag ska fatta mig lite kortare idag, det är lite kort om tid och jag har inte med mig min ordinarie inspelningsutrustning, så kanske lite sämre kvalitet på kameran. Jag tror inte det är därför ni tittar i och för sig, men vi har i alla fall Skellefteå. Kort upplopp och på 175 meter och open stretch, ett open stretch spår, men jag tycker nog inte att det är en lika stor faktor som på Åby. Man ska ha med det, absolut, men det är väl ingenting som jag känner är superavgörande, för det är inte speciellt många hästar faktiskt som vinner från open stretch på just Skellefteå, för att upploppet dels är ganska kort så man ska hinna få upp speeden, man ska flytta hästen och ja, det är en liten aspekt men inte alls lika avgörande som på Åby. Prognosen säger då 58 miljoner och det är då för att vi inte hade någon utdelning på vare sig 6 eller 5 rätt i söndags och ingen på 5 rätt i lördags. Det här är då analysen för mitt absolut största system, Niklas exklusiva XL, som kostar 500 kronor andelen och finns i enbart 10 exklusiva andelar, så det är ingen rullning att man lämnar in det många gånger, utan när det är slut så är det slut. Jag spelar in det här sent på fredag kväll och jag har hållit på och jobbat och kommer jobba hela helgen med att fixa inför Hässelbyloppet, vara lite ansvarig där. Så därför kommer jag fatta mig lite kortare både idag och imorgon inför söndagens GS75, så jag kommer inte gå igenom lika mycket. Men i avdelning 1 i alla fall då, så tycker jag att det här loppet är ganska så spännande faktiskt. Jag tycker att det är två hästar som sticker ut framför allt, som jag tycker man ska sträcka först, och det är 4 Melby Ironman och 7 Showtime Jack Flower, varav den sistnämnda tror jag faktiskt tar ledningen. 5 Liver Saxon har jag gjort rent uppe i Norrland, men har ju aldrig lyckats vinna på V75. Lite oflytt och kanske lite också att man är halvbegränsad, men första hästar är i alla fall 4 och 7, och sen så tycker jag att 11 Kalashnikov, om det skulle bli körning, har sett jättefin ut, kanske lite för kort distans egentligen, men jag tycker ändå att det är sunda tredje häst, fjärde hästen. Det är ju voltstart det här också då, så därför är det ju springspår på 7 Showtime Jack Flower. I övrigt så tycker jag att 3 IS Elisabeth har fått för mycket förtroende. Jag tror inte jättemycket på henne. Brukar ju vara ute i tuffa gäng gällande storna, men nu är med att hon instar Wallacher och dessutom galopperar hon från spår 3 senast. Så att spåret är ju ett väldigt stort frågetecken här. Och Harper Seabrook ny i klassen, då tycker jag i sådana fall istället att 9 Bonnie Boy och kanske 8 Victory Lee är de som är mest intressanta emot här. Så jag väljer att rata 1 och 3 och tar i första hand 4 och 7. Men det behöver inte vara fel att ta lite fler hästar också. Avdelning 2, då är det kallblodslopp och Tangenhåp tror jag är precis lika överlägsen som för 2 veckor sedan på Färjestad. Jag var inne på att spika honom då, höll honom som första häst och det var väl mer eller mindre träningsjobb. Man behövde inte dra några växlar överhuvudtaget. Bakspår tror jag inte är några problem. Han har vunnit elitkampen från bakspår och tränare Björn Karlsson låter lika nöjd den här gången och plus dessutom Erik Adilsson i sulken. Jag tycker att han är, ni som följer mig vet att jag håller Erik som topp 3 i Sverige och jag är väldigt svag för honom med hans körstil och jag tycker han kör väldigt fint med kallblod också. Ska man gardera så tycker jag att det räcker med framförallt en häst här och det är 2 Våler Nikolaj. Jag tror inte ett stjärnblomster räcker, utan ska man gardera så tycker jag att man kan komma väl, så räcker det med låset på 2 Våler Nikolaj. Avdelning 3, då har vi ett diamantstorförsök och jättefavorit just nu. Vi får se vart det landar lite grann, men just nu har jag i alla fall preliminär spik på 1 Bird Lane. Det kan ju verka lite märkligt, men jag tror att det är ungefär samma historia här som för 2 veckor sedan på Färjestad när Robert Berg hade en Crazy First Love var det då i ett liknande lopp. Då var det dock 3 varv, nu är det bara 2. Men Bird Lane har ju varit ute i kriterie kval, sprang då 1.12,8 och var ute i samma lopp som Cashmere River och Glamorous Rain bland annat och var inte jättestort slagen faktiskt, och den här gången så står hon ensam på start. Rekordet över den här distansen med volt är 18, men springer man 1.12,8 så tror jag att det blir väldigt svårt
för övriga att ta in någonting. Och dessutom så tycker jag att det här är ett ganska så svagt diamantstorförsök faktiskt. Motbud, ja då får man väl leta på 8 Dione Smaragd tycker jag är tidigast på 20 meters tillägg. Och sen då tycker jag att sträcken ligger ganska rätt här, att 9 Bag-in-box är tidigast bakom, kanske även 11 Liquify. Och på 40 meters tillägg kan man plocka med 12 Ava faktiskt. Jag tycker det är märkligt att hon är så lite spelad här. Har ju varit nära att slå till i en V75-final bland annat. Så Ava tycker jag är skrällbudet i loppet. Om man tar en 4-5 sträck. Jag tror faktiskt inte man behöver så jättemycket mer här. För det känns som sagt inte som det är jättehög klass på loppet. Men som det känns just nu, beroende lite på vart vi landar procentmässigt, så tycker jag att Bird Lane borde kunna leda det här från start till mål. Avdelning 4, då har vi ytterligare ett kallblodslopp. Och det här tycker jag egentligen också är lite halvskiktat. Det är väl egentligen i den här typen av lopp som man ska leta skrällar. För det brukar kunna bli så i kallblodsloppen, framförallt när det inte är jättehög klass. De här har ju tjänat max 800 000. Men jag tycker ändå att, och det här är en spårtrappa också ska jag säga, så man kommer efter, eller får startspår efter intjänade pengar. Men jag tycker att det är ganska så svagt fält det här också faktiskt. Och framförallt så tror jag att man kommer väldigt långt på 3 Techno Eld, eller Eld Techno, 7 Buska Blyg, 12 Kalmar och 14 Grisleprinsen GL, de som är spelade. Ska man ha en skräll här så är det 4 Torpa Pål, men jag kan även säga som så att jag är lite inne på, och jag spikar på mitt andra stora system Niklas Råstyrka, så väljer jag faktiskt att spika 3 Eld Techno, för att jag tror bara han sköter sig, och det tror Oskar Kjellinblom att han kommer göra, så sitter han i ledningen, och därefter tror jag inte att det är helt lätt att plocka ner honom från ledningen där. Så Eld Techno är klar första häst i det här loppet. Det är det första sträcket jag tycker ni ska plocka med på kupongen faktiskt. Avdelning 5 då har vi lägsta klassen, medeldistans, och jag har valt att sträcka på ganska så många hästar här för att jag tycker att sträcken ligger lite halvmärkligt här. Ett Underbar och så fin är väl kanske loppets bästa häst just nu sett till vad den har visat, men samtidigt så känns det som att, det glömde jag säga för övrigt, att innerspåret på Skellefteå inte är speciellt bra, och jag tror inte att man håller upp ledningen här, utan det finns en del ganska snabba hästar, bland annat 4 Bosseby som skulle kunna ta sig förbi, och då är inte det någon favorit jag vill hålla i handen. 5 Foppa också lite tveksam till, men jag väljer ändå att ta med den, mycket på att det är Daniel Wejersten som tränar och kör. Känns som att han, allt han tar i just nu i princip är med på linjen, så det vill jag inte missa på. Ska jag nämna skrällarna här som jag har benämnt, eller som jag har sträckat för, så vill jag framförallt framhålla 7 Polar Operation. Det här är en häst som jag är jättesvag för, har bytt regi nu och är första starten i Jens Erikssons träning, och jag tycker att 5% är alldeles för lite. Hon har varit ute mot jättetuffa gäng i princip hela tiden. Det ser man ju bara man läser startprissumman. Hon var bland annat med i ett E3-lopp, E3-final för Ston korta. Kom ju dock inte, fick inga pengar då i och för sig, men det är ju nästan lika bra, för hade hon fått pengar så hade hon i princip klivit ur klassen. Så att 7 Polar Operation vill jag absolut varna för, och för den som ska spikas ur det här loppet, då skulle jag faktiskt rekommendera att köpa lite grisen i säcken här och spika henne till smaskiga 5%. Men jag väljer att gå berätt här och tycker att det finns en del spännande skrällar. Avdelning 6, då var jag tidigare i veckan inne på här att vi ska spika rakt ut 5 Devil's Tongue. Jag tycker att det här är en jättefin häst som var ute i E3F-kval mot bland annat Mustang Racer, vill jag minnas. Precis, Mustang Racer och Mr. Invictus var så när på att komma in till E3-finalen. Det var absolut inte långt borta, men efter att ha läst intervjuer så ska 2 I Think I'm a Genius köras i ledningen. Veli-Pekka Torviainen
säger att han ska köra i ledningen. Den här hästen är faktiskt ganska bra. Jag tycker att jag får ge mig själv lite bakläxa faktiskt, att jag missade den här lite grann tidigare i veckan. Men efter att ha diskuterat med lite kollegor och kollat i lopparkivet så tror jag på att man kommer att köra där, för den här hästen gör sig väldigt bra i den positionen. Och då tycker jag att 57% är alldeles för högt på Devil's Tongue, och jag kommer gardera väldigt brett här. Som ni ser, jag betalar för nästan samtliga hästar. Har man inte råd att betala för så många som jag gör här, så tycker jag att man i första hand kan plocka med 2 I Think I'm a Genius, kanske 3 Foxstar, 5 Devil's Tongue ska väl med, 6 Gassinam tycker jag är tidig, och sen får vi plocka med Master Sonna och 11 Money Smile. Så går man lite kortare här skulle man kunna plocka bort 3, 7 och 8 i alla fall, så har man reducerat kostnaden lite grann. Men som sagt, bred gardering tycker jag ändå på favoriten som är i fara. Om den får göra jobbet utvändigt ledaren, då tycker jag inte att i lägsta klassen eller näst lägsta klassen att det är för mycket begärt av en 3-åring att gå ut mot äldre hästar och vinna den tunga vägen. Så här ska vi jobba in en skräll. Avdelning 7, då har vi silverdivisionen, och jag ska fatta mig väldigt kort här. Hade det inte varit för att det är så kort upplopp på Skellefteå hade jag gått rakt ut och spikat 12 Spickleback Face på allting, men till dessutom smaskig procent, han är bara tredjehandare i nuläget. Men det är just den långa, eller det korta upploppet och sämsta utgångsläget. Daniel Weissten låter jättenöjd, gjorde regidebut senast och slog ska jag vara ärlig så var det väl kanske lite mer avdankat guldgäng, men intrycket var riktigt bra, vann från dödens, och som ni ser här så tjänar han 25 000 så kliver han ur klassen. Jag tror att man har vässat ordentligt inför det här och kommer försöka kvala in till ytterligare en silverfinal där man får möta Armor As, men det är ju en annan historia. Det kommer, den här resen tror jag kommer tjäna grova pengar i Daniel Weierstens regi, som sagt gjorde första starten sist och klar första häst. Men jag tycker ändå att läget drar ner chanserna lite grann, och jag vågar inte gå på honom fullt ut. Så jag väljer att gardera med 1 Even School Boy, som jag är lite tveksam till om han får ledningen här, men jag tycker i grunden att det är en så fin häst att den ska absolut med på kupongen. 2 Fangong ZS tycker jag har gjort det bra utan det här lilla extra, och jag väljer att plocka med honom ändå, men det är väl mera på att Robert kanske sitter utvändigt ledan och dirigerar fältet. Skrällen i loppet skulle kunna vara 3 Balotelli Crown, som är helt bortglömd nu, som har varit ute i väldigt tuffa gäng, och jag tycker att det är lite märkligt, lite sträckat här faktiskt. Sen plockar jag även med 7 Morotai Degato också på intrycket senast, även om man kanske skulle ha blivit av med, eller näst senast, även om man skulle bli av med segern då när han kapar bena på nummer 5 The Bold Eagle. Men The Bold Eagle tycker jag kanske har lite halvjobbigt utgångsläge här när det sitter startsnabba invändigt och är lite svårt att se hur han ska vinna det här loppet. Ska man ha en jättesusare i det här avslutande avdelningen tycker jag att det är 4 Elite BR som är mest aktuell i sådana fall, förutom då 3 Balotelli Crown, men klar första häst 12 Spickleback Face. Så det var allt för mig, och så hörs vi en snabbis imorgon igen när det är Grand Slam 75 från Årjäng, vill jag minnas att det är. Stort lycka till med spelet och tack för att ni tittar. Ha det bra. Hej hej.